Thank you.
det är dags för oss att ta en liten kort paus. Då tycker jag att ni köper någonting att dricka och framförallt bör man öppna. Känner man för switchens land så gör man det. Gör man inte det är vi lika glada nog för att ni är här och har denna kvällen med oss. Vi har ju många fler låtar att bjuda på. Kanske något gitarrsolo till eller så. Men jag hoppas vi ses efter pausen. Tack ska ni ha.